Härligt. Hej. Tjena, hallå. Idag står vi nära mikrofonen för att det är mycket livrörelse runt om oss. För vi befinner oss på e-handelsforum i Borås. Vi har lyssnat på väldigt många intressanta talare. Och vi ska väl ta och reflektera lite och berätta om de saker som har fastnat idag. När vi har Precis. Vad har du tänkt på? Ja, men framförallt har jag tittat på lyssnat på vad man har pratat om, men framförallt också vad som går att koppla till det som vi själva jobbar med, just det här digitala mötet. Och en sak som var väldigt intressant att lyssna på var en kille som heter Jakob Lovén. Ja, verkligen. Ja, som bland annat har en podd som heter Digitala Draken. Jobbar väldigt mycket i Kina och pratar väldigt mycket om vad som händer i Kina och hur snabbt digitaliseringen och ekonomin växer i Kina. Bland annat så pratar han om Singles Day som alla känner till. Den största e-handelsdagen i Kina. Ja, gör vi det? Ja, nej. Vi hoppas att alla känner till det. Där Alibaba omsatte 25 miljarder på en dag. Och 90% av den försäljningen sker via mobilen. Och jag tror att det är också en jättetydlig signal. Man har alltid pratat lite grann om att mobilen är liksom, den är inte lika bra som webben. Det är lite lägre konverteringsgrad och så vidare. Men mobilen är idag en förlängning av handeln på våra ungdomar. Va? Ja. Så det är där man kommer göra sina köp i framtiden. Ja. Men det är också där man kommer möta sin kund och ha sin dialog med kunden. Och att man redan idag börjar jobba med det. För oss är det en självklarhet. Ja. Men vi ser än idag kunder bygga schyssta appar eller schyssta mobila lösningar ända tills dess att du ska ha kundkontakt. Och då man hänvisar till ett telefonnummer till en e-postadress och inte kan fånga kunden där de är här och nu. Så det är en viktig reflektion. Och du då? Ja, det går lite i linje faktiskt med det du säger där. Det där är en trend som handlar om att one app to rule them all. Att man berikar en social app med massvis av andra funktioner. Vi tänker till exempel som WeChat som också varit ett exempel här. Och där samlar man väldigt mycket funktion i en app. Och det är ju intressant ur ett kundupplevelseperspektiv för att man slipper att man behöver inte lämna den här appen för att få man ska göra något annat. Så det blir en mer homogen kundupplevelse. Samtidigt så väcker det frågor på att den här appen samlar in en väldigt stor mängd data. Just det. Och vad händer med den datan? Det är ju intressant. Just det, vem äger den? Och lämnar man som företag iväg hela sitt CRM till en appägare istället då, va? Men framförallt också handlar det ju mer om att också Messenger kommer bli en kanal. Vi har pratat om Messenger ett antal gånger. Vi fortsätter att tjata om den. Att det kommer bli en kanal där man kommer göra mycket av sin kommunikation med varumärken för köp, för frågor, för kundservice och så vidare. Ja. En annan sak som jag lyssnade på som man pratar mycket om, det var ju att bättre förstå sin kund. Att analysera sina kunder, att använda AI för att kunna jobba med marknadsföringen, att kunna jobba med AI för att kunna segmentera sina kunder, men också förutspå kunders beteende. Ja, visst. Och där har vi också pratat om en annan möjlighet som finns med AI, och det är ju faktiskt att analysera konversationerna som man har med sina kunder. Tänk att få insikterna ifrån hundratusentals konversationer och kunna titta på det. Och jag tror att också är en sån här sak som man bör jobba med, att inte bara titta på statistik i form av hur många köp man gör, när man gör sina köp, hur man gör sina köp, utan faktiskt också koppla till då själva konversationen. Ja. När man inte är nöjd, när man är upprörd, arg, irriterad, vad är det då man är arg och irriterad kring? Och mycket av den här datan sitter ju många av er där ute redan på, eftersom de redan har någon slags kommunikation igång med, och att använda den, ta tillvara på den datan. Precis. En sak som jag också reflekterar över, det är ju att en viktig del i en köpresa och som blir allt viktigare, det är själva leveransen utav varan. Jag menar, jag kan göra en jättebra kundupplevelse på min sajt eller min app där jag köper produkten, men sen är jag beroende av en leverantör. Och med tanke på då att, jag tror det var 2023, så kommer antalet paket som fraktas här i Sverige ha tredubblats. Och det är frågan, när man blir så beroende utav en leverantör som har ökade krav på sig, hur hanterar man den kundupplevelsen? Vem äger den kundupplevelsen och gör det på bäst sätt? Hur ska man interagera med
sin relation med leverantören. Och man är ju händerna på leverantören i slutändan. Det kan ju förstöra hela kundupplevelsen. Precis. Går man in i butiken och handlar så får man kläderna fint ihopvikta. Ja. Man får en kasse som är exklusiva. Ja. Och till skillnad från att kanske det ligger en blöt påse utanför dörren när man får den hemlevererad. Ja, det är en utmaning, verkligen. Absolut. Ja. Sen avslutningsvis ska jag bara säga det att det var också en intressant föreläsning av Patrik Frisk som jobbar med det stora brandet Under Armour. Ja. Som pratar om den resan som man gör där, att bli ännu mer kundfokuserade, att lyssna ännu mer på kunden. Att jobba med communities och väldigt mycket appar också. Men som en sak som var väldigt trevlig var en bild när han pratade och beskrev om kundresan. Och där kundservicen var en väldigt viktig del av den helheten för att få det att fungera. Att det var tydligt att man pekade på att kundservice är en jätteviktig del i vår organisation för att förverkliga det här då. Det är inte alltid man visar det så. Man säger att kundservice är viktigt och sen kommer det ändå andra eller tredje hand. Men här var det väldigt tydligt att det var en del av. Och de vet vad de pratar om, för det har gått väldigt bra för dem. Precis, en del av deras framgångsrecept. Ja. Nu rullar det igång här igen så att vi får ta och smyga tillbaka till våra stolar. Precis. Ni får en bra helg så ses vi nästa fredag. Det gör vi. Ha det så bra. Hej då!